Det är fantastiskt att se så många människor här. Jag har ju tagit emot era anmälningar, men det är en sak att se dem listade på ett papper mot att se er allihop här. Har ni det bra? Ja! Trevligt. Och då vet ni att det är jag som är Kerstin Ljungqvist. Och ja. Fram till på söndag så är jag fortfarande stridsgårdförande. Så får vi se vem som ska ta över. Och det här är bland det sista jag gör. Det är lite med sorg i hjärtat. Men jag ska be att få hälsa välkommen till vår allas Mattias Karlsson. Som också kommer från uppbildningen precis som jag. Jag hoppas att ni alla får en härlig kväll. Jag kan inte säga. Tack Kerstin. Varsågod. Funkar den här? Hallå kära kronobergare! Vad härligt att vara hemma i Kronoberg faktiskt. Hur känns det? Ja! Ni är redo att avsätta regeringen? Ja! Ja, det är bra, det är vi också. Börjar ni bli trötta på vintern? Ja! Det börjar jag också bli faktiskt, måste jag säga. Det blir inte bättre av att vi var tvungna att vara isbada också mitt i alltihop. Men jag är riktigt trött på snö och slask, måste jag säga. Men ännu mer trött än jag är på snö och slask så är jag trött på den politiska vintern som har hållit Sverige i ett järngrepp i flera decennier nu, skulle jag vilja säga. Man kan ganska enkelt slå fast att vår regering och de som har haft makt i det här landet under väldigt lång tid har styrt vårt land i en felaktig riktning. Att någonting har gått fel. Och det här kunde man se ganska tidigt igen. Jimmy och jag, Jimmys fall för 25 år sedan och mitt fall för 20 år sedan, så började vi reagera på att vi kände att någonting började gå sönder i det här landet. Och att de styrande hade slutat lyssna på folket. Och tyvärr så har väldigt många av våra farhågor slagit in. Jag skulle till och med vilja säga att det har blivit värre än vad vi befarade. Även vi tidigt såg tecken på att något var fel, så hade vi haft svårt att tro den som sa för 20 år sedan att vi idag skulle befinna oss i ett läge där cancersjuka människor dör i brist på vårdplatser. Där var tionde ung svensk flicka utsätts för sexualbrott varje år. Där vi har fler handgranatsexplosioner per capita än vad man har i knarkkartellernas Mexiko. Att vi skulle ha en situation där svenska tingsrätter fattar domstolsbeslut baserade på sharia-lagstiftning, som vi såg i Solna. En situation där svårt funktionsnedsatta barn berövar sina assistenter och får hela sin tillvaro sönderslagen, inklusive familjens tillvaro. På område efter område så har det gått riktigt, riktigt snett. Och det handlar om felaktiga prioriteringar och felaktiga visioner ifrån våra styrande politiker i Stockholm. Ibland är det nästan svårt att ta in hur mycket det är som har förändrats i Sverige och Småland sedan jag var barn. Jag sa det när jag var i Kalmar häromdagen. Det slog mig då när vi åkte till det här mötet i Kalmar. Man såg skyltarna på vägen och så Vimmerby, Mariannelund. Så tänkte jag att även den mentala kartan har på något sätt ritats om av den här samhällsutvecklingen. Under hela min barndom och ganska långt upp i mitt vuxna liv också, så var det enda jag tänkte på när jag såg eller hörde Mariannelund. Det var Emilie Lönneberga, Ida i flaggstången. Hon kunde se hela vägen till Mariannelund. Emil, han fastnade med huvudet i soppskålen. Så fick de ju ta häst och vagnen och åka till doktorn i Mariannelund som skulle hjälpa honom. Och sen så löste han ju det själv genom att slå huvudet i bordet. Och sådär. Det var liksom min bild av Mariannelund. Men det är inte det första och det enda jag tänker på längre när jag hör Mariannelund. Nu tänker jag på att det var platsen där den mest brutala gruppvåldtäkten i Sveriges historia ägde rum för några år sedan. En ung tjej som våldtogs i 12 timmar och 14 män på asylförläggningen där. Och inte så långt efter det så hade vi ett hedersmord också i Mariannelund. Så det är de associationerna ploppar upp nu och har trängt undan Emil och Ida. Och det säger någonting om
samhällsutvecklingen, även om det bara är ett enskilt exempel. Men det har gått ganska långt. Samma sak gäller med många andra orter. Lessebo tänkte jag bara på när man var yngre och åkte dit och tittade på den jättefina midsommarstången som de gör vid pappersbruket där i papper. Nu tänker jag också på att, ja just det var ju där de klottrade IS-flaggan över hela mellanstadieskolan och skrev dödshot mot kristna. Ja, i min egen kommun kan vi också se förändringarna. Vi hade socialnämnden fattade beslut under den här mandatperioden om att man skulle tillåta barnäktenskap. Med motiveringen att ja, men när de hit så är det väl ändå deras kultur som måste ha företräde. I min sons skola i Uppvidinge så har man nyligen infört könssegregerad simundervisning. Så att pojkar och flickor får inte bada ihop längre för det är syndigt. Och sådär, på område efter område anpassar vi oss efter nyanlända invandrares kultur istället för att stå fast vid vårt egna och vara stolta över vårt egna. Senaste exemplet på det här är väl debatten om bönutrop i Växjö. Det hör inte hemma med bönutrop i Sverige överhuvudtaget. Och att man ens har mage att jämföra det med klockringningar som vi har haft i 1000 år, jag tycker det är skamligt. Tittar man också på vad det här är för typ av förening så finns det ju flera som pekar på att det här är en förening som står väldigt nära Muslimska brödraskapet. Det här är en förening som på sin Facebook-sida har publicerat hot och hat mot kristna och judar som fördömer det kristna julfirandet, som uppmanar föräldrar att beslöja barn etc. De har haft ledamöter i sin styrelse som har Muslimska brödraskapet inte minst. När de valde att bygga sin moské så gjorde de det på det traditionella sättet. Det vill säga att man avskärmar kvinnor. Kvinnor och män får inte sitta tillsammans. Man har byggt ett separat rum för kvinnor där de ska sitta bakom ett skynke och inte kan se den som predikar. Det är ett uttryck för en värdering. De värderingarna ska inte hjälpa till att sprida på något sätt. Vi ska inte ha något bönutrop på Växjö. Om de här uppgifterna stämmer, om deras islamistkopplingar, så är den där de enda rop vi ska höra från moskéer som Växjö-moskén, det är klagomål för ända till krona ska dras in för all framtid, tycker jag. Och den här negativa samhällsutvecklingen som jag har sett, den är ju, det har inte skett. Det är inte, man kan inte tala om liksom en jordbävning eller en översvämning, ingen naturkatastrof. Det här är planerat och genomfört. Det är resultat av en medveten politik ifrån de styrande. Attentat i Stockholm. Attentaten får jag väl säga, men det senaste. Så hade det inte behövt hända. Den här 11-åriga lilla flickan som var på väg och skulle träffa sin mamma som dog. Hon hade inte behövt dö om vi hade haft en annan politik. Man kan aldrig skydda sig mot terrorism. Man kan aldrig skydda sig helt och hållet mot onda människor som är beredda att döda sig själv för att döda oskyldiga. Men det här fallet hade vi kunnat undvika. Vi varnade för det här i riksdagen under många års tid. Att ändrar vi inte politiken på en rad områden, då kommer något sånt här hända. För det första, vi måste ha koll på vilka som kommer in över vår gräns. Vi måste veta vilka de är. Vad de har bott, vad de har för identitet. För det andra, om människor utvisas som i det här fallet. Och de döms till utvisning, måste de ju också utvisas. Kan man inte utvisa dem på en gång, då måste de åtminstone sätta sig i förvar tills dess att det går att praktiskt utvisa. Och om någon kan misstänkas ha sympatier med liksom islamistorganisationen, så var fallet här. Vi hade fått information om att den här personen var en IS-sympatier. Han hade öppet på sin egen Facebook-sida publicerat sympatier för IS. Och ändå fick han gå fritt i en lång tid och planera det här terrorattentatet. Det hade inte behövt hända om vi hade haft en mer ansvarsfull regering. Samma sak med då det här lidandet vi just nu ser bland funktionsnedsatta barn som blivit av med sin assistans. Det är ingen slump att det har blivit så. Det är medveten prioritering ifrån den rödgröna regeringen. För cirka 3 år sedan så, mitt i migrationskrisen, så fick Magdalena Andersson en fråga av en reporter. Om hur de ska betala för det här.
Hon sa att nu har Migrationsverket äskat tiotals nya miljarder. Var ska de pengarna komma ifrån? Och då sa hon att ja, nej, vi kommer att dra ner på andra områden. Bland annat sjukförsäkringen och assistansersättningen. Så det var en medveten prioritering. De ville ha massinvandring på bekostnad av sjuka människor och handikappade barn. Det är så den här regeringen ser ut. Det är den regering vi har. Och vi måste göra precis allt vi kan för att avsätta den här regeringen. Det ska vi göra tillsammans nu den 9 september. Jag tror faktiskt att det är möjligt. Jag tror att det går att förändra. Jag har stått här och jobbat med det här varje dag. Jag tror att våren är på väg faktiskt. Den första tranan landade på Hornborgasjön för några dagar sedan. Så ni kanske. Och sen eftersom jag... Om jag nu har petat in trana och eftersom jag är en kulturnörd så vill jag också passa på att även här slå ett slag för tranedagen. Jag vet inte hur många av er som känner till det, men det är en gammal fin tradition som tyvärr är på väg att dö ut. Men där man på Mariebergs bådadag låter barnen rita bilder av tranor och sätta upp fönstret och så kan man strö ut lite fjädrar från ventilen eller från kaminen om man har en sån. Barnen har strumpor på sängen och så får de lite godis där. Så säger man att tranan har kommit med våren och sådär. Jag tycker det är en jättefin gammal tradition att hålla liv i. Och särskilt i smålänningar som då har den här borde anstränga oss för det. För det är ju egentligen där allting grundläggs. Vår kultur och vår historia är ju det som vi kämpar med. Syftet med vår politik. Och traditioner så tycker jag också just apropå det här med islamismen och så att vi kronobergare har ett särskilt ansvar att stå upp mot det där. Vi har ju en fantastisk tradition av jämställdhet i världen av starka kvinnor. Ni känner säkert till Blenda-legenden där en kvinna från världen räddade hela Sverige mot en dansk invasionsarmé. Och världen är ju det enda området som jag känner till i alla fall i hela Sverige som där man alltid har haft lika arvsrätt mellan män och kvinnor genom hela historien, där kvinnor alltid har varit högt uppskattade och respekterade. Och därför så känner jag att vi har ett särskilt ansvar här i förhållande till att leva upp till våra traditioner och vår historia genom att stå emot de krafter, inte minst islamismen som är den tydligaste av alla, inte ge dem ett lillfinger ens i vår fina region. Den som inte kan respektera jämställdhet mellan människor och som inte värderar kvinnor, han får hitta ett annat land att bo i helt enkelt, för han är inte hemma här i Sverige. Men som sagt, jag tror att våren är på väg och jag tycker det märks på många olika sätt. En politisk vår, inte minst för vårt parti. För även om vi för 20 år sedan inte hade kunnat drömma om hur illa många saker skulle bli, så hade vi nog inte heller riktigt vågat hoppas på att det skulle gå så förbaskat bra för vårt parti som det gör just nu. När vi åkte runt, jag vet, när vi var på Kalmar-mötet så berättade Mattias Bäckström Johansson som är ordförande i det distriktet att när han började engagera sig där och först fick kontakt med mig, då hade vi 12 medlemmar. Idag är de 1000 medlemmar. Det var över 300 personer på mötet i Kalmar. Vi har från att 2014 har 5000 medlemmar till att idag bara vara något hundratal ifrån att bli 30 000 medlemmar. Det är helt fantastiskt. Inget annat parti i Sveriges historia har växt så snabbt som vi växer just nu. Och det är riktigt roligt och härligt att få vara med om och se. Vi har också redan idag ett politiskt inflytande som är betydande. Vi har, jag har inte räknat exakt längre för det börjar bli svårt att hålla räkning. Jag tror att cirka gånger fält från hårsmån och från att fälla regeringen själv innan Annie Lööf och kompani inledde den här traditionen med att alltid rädda socialister vid makten. Men det visar ändå på ett betydande inflytande. Vi har en Europaparlamentariker här också från Småland, Nalle från Gnosjö. Han fick förra veckan igenom SDs första förslag i Europaparlamentet som kommer leda till att utländska chaufförer måste anpassa sig till trafiksäkerheten här i Sverige. Han lyckades rädda kvar utbildningssystemen vid de svenska transportgymnasierna. Och det kommer bli lag nu i hela Europa. Alla måste följa detta. Det tycker jag också är ett exempel på hur SD påverkar på olika sätt.
Vi har fått tunga rapportörsroller i Europarådet. Vi hade ett avgörande inflytande när vi tillsatte en ny riksbankschef. Vi har fått ordförandeposter i Nordiska rådet. Så på område efter område så stärker vi våra positioner. Inom Svenska kyrkan så sitter vi nu med i kyrkostyrelsen som brukar räknas som kyrkans regering. Så att det går fantastiskt bra. Och det här är baserat på förra valresultatet. Kan ni fatta hur mycket inflytande vi kommer få efter nästa val? Ja, det kommer bli fantastiskt. Jag tror att det här går att göra någonting åt. Jag är helt övertygad om det. Som en sista kulturreferens kopplat till Småland. Så förutom Astrid Lindgren som jag har nämnt och Emil och sådär, så har vi också Vilhelm Moberg. Och hans kanske mest kända bok förutom Utvandrarna är Rid i natt. Berättar om strävsamma småländska bönder på 1600-talet som förtrycktes av utländska herrar och tyranniska fogdar. Men där då en liten grupp småländska bönder bestämmer sig för att resa sig mot övermakten. Och så skickar man då runt budkavlen mellan gårdarna. Med orden, budkavle går, rid i natt. För att samla folket till motstånd mot de här förtryckarna. Och jag tycker att det börjar bli dags för oss smålänningar att resa oss mot överheten en gång till. Det börjar bli hög tid att göra det. Vi har gjort det för Dackeupproret och annat som de sent glömmer i Stockholm. Och jag tror att vi får göra om det nu igen. Vi behöver ett Dackeuppror 2.0. Och jag tror att vi smålänningar med våra traditioner har goda förutsättningar att gå i spetsen för det. Och är det någon här gjort mer än annan för att se till att budkavlen har gått vidare. Trots att det har varit farligt och jobbigt och tungt många gånger. Är det någon som har mer, som vi har mer att tacka för än någon annan att vi befinner oss i den politiska rå som vi just nu gör och står inför randen till att skriva svensk historia och förändra samhällsutvecklingen, så är det vår fantastiska partiordförande Jimmy Åkesson. Välkommen. Så jag blir lite besviken när den här bongotrumman eller vad det var försvann. För jag hade tänkt att jag skulle dra en trudelutt. Nej, jag skojar bara. Jag fick inte ihop den med övriga liksom, dekoren här. Den passade inte riktigt. Men det var kul inslag i dagen. Hej! Hej! Kerstin har jag redan frågat. Men nu har ni fått lyssna på både Kerstin och Mattias. Jag tänkte att det är dags att fråga igen. Har ni det bra? Ja! Va? Ja! Ni kan bättre. Ja! Nu känns det som att det är bra. Härligt. Jo, Mattias han har ju redan berättat att vi var i Kalmar häromdagen. Där var vi 300 medlemmar. Drygt 300 medlemmar på plats. Igår var vi i Jönköping. Där var det 200 ungefär. Och här är vi 100, lite drygt, 120 kanske. Alltså Småland levererar. Jag tycker det är jättehäftigt. Och ni, ja, det känns kul att komma hit. Och vi har ju, det här är ju ett av de sista distriktsmedlemsmötena som jag håller den här vintern. Vi började upp i Norrbotten någon gång i början av februari och sen har vi arbetat oss ner genom landet och träffat, jag vet inte hur många tusen av våra 30 000 medlemmar som jag har fått möjlighet att stifta bekantskap med under de här veckorna. Men det är fantastiskt att se hur vi växer. Det är fantastiskt att se vilken utveckling som det här partiet har haft bara de senaste åren. Jag åkte runt väldigt mycket valåret 2014. 3-4 vändor runt om i landet gjorde jag då. Och man noterade ju, för vi var ju i en väldigt tillväxtfas redan då och träffade massor med människor. Men man var lite orolig. Man visste att vi här har vi opinionssiffror på mellan 10-15%. Vi kommer att göra ett fantastiskt val i precis hela landet. Och jag träffade jättemånga entusiastiska människor. Människor som verkligen ville göra en insats för partiet. Men ganska få människor med erfarenheter, brinnande politiskt intresse. Utan de allra flesta människor som jag mötte, det var sådana som ställde upp för partiet av plikt. Och jag tänkte, kära någon, hur ska det här gå?
vi kommer att sitta med och styra kommuner liksom efter valet och det här kommer inte gå alls. Alltså det. Mm. Och sen åker man runt nu och så träffar man samma människor. Och man ser hur det riktigt lyser i ögonen på dem. Och de har fått sin plats som sitter i kommunfullmäktige eller sitter i någon nämnd någonstans och brinner för sitt område, kan sitt område. Och verkligen är engagerade och fantastiska företrädare för vår tid. Och det visar någonstans, menar jag, att det går att bygga politiska partier även på 2000-talet. Jag vet när jag gick med i det här partiet en gång för, det är inte 25 år sedan, än, tack och lov. Det är bara 23 år sedan. Jag tror att jag blev medlem den 21 mars 1995. Vad är det för datum idag? 21 mars. Det är rätt fantastiskt egentligen. Då sa man alltid, eller alltid, men partiledningen på den tiden sa att men Sverigedemokraterna, det är Sveriges snabbast växande folkrörelse. Och det beror på hur man räknar i och för sig, för att det var kanske 300-400 medlemmar i hela landet. Och vi åkte runt liksom och höll möten med varandra som en kringresande cirkus ungefär. Man kände alla medlemmar i princip, inte alla kanske, men man hade ett hum om vilka som fanns var och sådär. Och man tänkte så här, är det här verkligen en folkrörelse? Känns inte jättebred liksom. Och det man kan skratta åt det har jag också gjort genom åren. Men sen har jag med åren kommit att fundera kring det här folkrörelsebegreppet. Och vad innebär det egentligen? Och för mig idag så är en folkrörelse, det har inte så mycket att göra med hur många man är. Eller vad man gör. Utan det handlar om vilka man är och hur man gör saker. Och är det en sak där vi verkligen skiljer ut oss mot de andra partierna så är det att vi är ett parti byggt av vanligt folk för vanligt folk. Och det är vår stora styrka. Alla de här människorna som jag träffade då på vårvintern 2014, jag var lite orolig för hur de skulle klara alla de uppdrag de skulle få. Att det ändå går. Att det går att komma från i princip ingenstans, bygga partiet från noll och ingenting till den folkrörelse vi är idag och till den maktfaktor vi är i svensk politik idag. Det är helt unikt. Det är ingen annan. Möjligen skulle man kunna jämföra det med arbetarrörelsen för lite drygt 100 år sedan. Men de var ju redan organiserade. Vi har byggt från absolut ingenting och idag är vi den maktfaktor i svensk politik som kanske påverkar allra mest. Det brukar ju heta det när man, inte minst när man diskuterar med företrädare för det här socialliberala etablissemanget som har styrt samhället i decennier. Att ja, men det är ingen mening att man röstar på Sverigedemokraterna för de har ändå inget inflytande. Det är ingen som vill prata med dem, det är ingen som vill diskutera med dem. Det är definitivt ingen som vill samarbeta med dem så att man ska rösta på något annat. Men är det något parti som har haft inflytande under den senaste mandatperioden så är det ju vi. Inte bara det som Mattias lyfte med att vi faktiskt har fällt regeringen hundratals gånger i riksdagen. Vi har dessutom räddat regeringen några gånger. De har rätt ibland också faktiskt. Även en blind höna och så vidare. Och kommuner har vi påverkat. I landsting, regioner har vi påverkat. Vi sitter med och styr mer eller mindre idag i fåtal kommuner runt om i landet, Landskrona. Ett sånt ställe där vi är med och har ett väldigt inflytande över liksom den lokala politiken. Det finns Högsby, för att ta ett Smålandsperspektiv. Förvisso inte Kronoberg, men ändå. Där sitter vi också med. Vi har andre vice ordförandeplatsen i fullmäktiges presidium där. Vi finns med, vi påverkar. Och det är fantastiskt. Men vi har framförallt, skulle jag vilja säga, haft en indirekt påverkan på samhällsutvecklingen. Som inget annat parti har haft under den här mandatperioden. Vi har tvingat i princip hela det politiska spektrat, alla andra politiska partier, att förflytta sina positioner till vår planhalva. Det är ju helt fantastiskt. Och sen säger de att vi inte har något inflytande. Det är bara struntprat naturligtvis. Idag när socialdemokrater, moderater och de andra också för den delen ska ta ställning i sånt som rör våra profilfrågor med invandring, integration, trygghetsfrågor, då måste de förhålla sig till oss. Hela tiden. De måste hela tiden förhålla sig till vår position. Därför att de vill ju ha tillbaka sina väljare. För dem är det handlar om. Alltså, man lyssnar på Stefan Löfven idag.
så låter det ju som att han verkligen känner att han har tagit ansvar. Han har skapat ordning och reda och han säger vi ska aldrig tillbaka till det, till den situation som vi hade före hösten 2015. Det har ni säkert hört någon gång sådär. Alltså vad sa han bara ett par veckor före det att han kom på det? Jo, i mitt Europa där bygger vi inga murar. Vi kan ta emot hur många som helst. Och så kommer ni ihåg Fredrik Reinfeldt i förra valrörelsen där när han kom med en riktig game changer i valkampanjen. Vi ska öppna våra hjärtan. Vi kommer inte ha råd med någonting annat nu utan vi kommer bara ha råd med invandring. Och det ska vi ta för vi ska öppna våra hjärtan. Han flög över landet och såg enorma skogsarealer där människor kan bo. Jag kommer att tänka på, jag nämnde det vid något tillfälle, men eftersom jag ändå är i Småland nu så... Man har ju säkert läst Mobergs Utvandrarna-serie. Eller så har man sett filmerna. Och har man sett filmerna så blir det här väldigt visualiserat så. Men alltså, när de kommer där till USA och de liksom får en bit mark och Karl Oskar han ger sig ut där med sin yxa och hugger ner träd och ja, vet, bygger sin stuga och odlar, bryter mark och odlar jorden och sådär. Strävsamt. Slitsamt. Och sen tänker man på dem, kommer ihåg de som ockuperade en buss någonstans uppe i Norrland för de hade inte wifi på flyktingförläggningen. Alltså det är ju, ja. Ja, det är nya tider nu. Nej, men alltså, är det någon som tror att Socialdemokraterna och Moderaterna hade låtit som de gör idag om inte vi hade funnits i riksdagen? Nej, det är bra. Det är fortfarande ingen sverigedemokrat som har trott på det. Det tror inte jag heller. Tvärtom. Socialdemokraterna och Moderaterna, det är två utpräglade maktpartier. Det är det enda de egentligen på riktigt bryr sig om. Att få makten och behålla makten. Och det är klart att när vi hade det allra värsta flyktingkaoset då hösten 2015 och en bra bit in 2016. Då förstod ju de plötsligt att oj då, här har vi det här nya partiet som... Börja ta våra väljare på riktigt. Vi var uppe på nivåer kring 27-28% i vissa opinionsmätningar. Ja, det är ju, då måste de göra någonting för att få tillbaka de här väljarna. Och då börjar man ändra sin retorik under galgen. Är det trovärdigt? Alltså jag har lite svårt att förhålla mig till det här. Därför att å ena sidan brukar jag resonera som så här. Vi ska bejaka såklart att de andra partierna börjar låta som vi. Att man försöker utmana oss på vår planhalva. Det betyder ju att vi har liksom för alltid, eller åtminstone för väldigt lång tid framöver, förändrat den politiska spelplanen. Det är ju jättebra för oss. Men det svåra är ju om det nu är så att de inte menar allvar, att de inte är genuina. Ett exempel tycker jag är intressant. Om man frågar Moderaterna idag vad de tycker om invandringspolitiken så säger de att ja, men vi ska ha ordning och reda och vi ska, ja, de lägger lite så här förslag som man tycker låter ganska bra. Så frågar man Moderaternas migrationspolitiska talesperson, han heter Johan Forssell, så säger han ja, men en rimlig nivå på asylinvandringen, det är ungefär som vi har det idag. 28-30 000 sådär om året. Okej. Okay. Ja, då är vi tillbaka i Fredrik Reinfeldts politik igen. 28-30 000. 30 000 asylsökande om året. Och så lika många anhöriga. Då är vi alltså uppe i 60 000 om året. På en mandatperiod, om nu då Moderaterna får styra. Över en kvarts miljon människor. Tänk om de får styra i 10 år. 600 000 ytterligare människor. Var ska de bo någonstans? Var ska de jobba med? Vilka sjukhus ska de läggas in på om de blir sjuka? Vilka skolor ska deras barn gå i? Alltså där har inte Moderaterna några svar. Och den enkla förklaringen till det är att de har fortfarande inte förstått problemet. Moderaterna, precis som de andra partierna som nu börjar flytta sig mot oss i sin retorik, de tror att integrationsproblemen uppstod hösten 2015. Men det gjorde de ju inte, eller hur? Alltså integrationsproblemen som vi ser idag, de har ju växt fram i decennier. Någon gång i mitten på 90-talet så infördes det här som begrepp i svensk politik med integrationspolitik. Innan det behövde vi ingen integrationspolitik. Varför inte det då? Ja, den behövdes inte helt enkelt. Vi skötte invandringspolitiken hyfsat. Det är ju när
inte sköter invandringspolitiken så man behöver integrationspolitik för att lösa invandringsrelaterade problem. Och sen dess, sen mitten av 90-talet så har man slängt ut hundratals miljarder. Hundratals miljarder på fullständigt meningslösa integrationsprojekt som inte har fått någon effekt överhuvudtaget. Tvärtom, det har bara blivit värre. Antalet människor i utanförskap har ökat, antalet så kallade utanförskapsområden har ökat, segregationen har ökat. Det vi ser idag det är att de här parallella strukturerna som för ett antal år sedan började växa fram kring de större städerna, Malmö framförallt. De parallella strukturerna finns i princip kring varenda stad i Sverige idag. Till och med i Norrlands inland har vi den typen av segregation. Så att det där är fullständigt meningslöst. Vad är då problemet med deras sätt att se på integrationen? Jo, jag menar att den är deras syn på hur vi ska hantera de här problemen är extremt snäv. För de pratar bara om en enda sak och det är jobb. De tror att jobb löser allt. Får vi bara den här arbetsmarknadsreformen på plats, då minsann, då kommer vi att få en fullt fungerande integration och samhället kommer att blomstra och allting blir fantastiskt. Men det har ju inte funkat på 20-25 år. Och det kommer inte att funka. Det spelar ingen roll vilka nya namn de hittar på sina förslag. Det kommer inte att fungera i alla fall. Därför att det bygger på ett felaktigt sätt att förstå det svenska samhället. Det svenska samhället består fortfarande till väldigt stor del av en stor majoritetsbefolkning. En stor majoritetsbefolkning som aldrig har tillfrågats om man vill leva i det här multikulturella splittrade lyckoriket. Man har aldrig frågat oss om vi vill göra det. Det finns inget som helst stöd för det bland majoritetsbefolkningen i Sverige. Och det är den mest grundläggande förutsättningen för om man ska lyckas med den sortens integration som de vill göra. Då måste det finnas ett stöd hos majoritetsbefolkningen. Det gör det inte. Jag har aldrig blivit tillfrågad om jag vill integreras i deras samhälle. Och jag vill inte det. Jag tänker inte integreras, jag vägrar det. När vi möter... När vi då möter de andra partierna i debatter och i andra sammanhang så brukar de alltid beskylla oss för att sakna intresse för och sakna lösningar för integrationen. Men så är det ju inte. Det är de som inte har några lösningar. Det är vi som har lösningarna. Därför att i vår integrationspolitik, den bygger på en väldigt hög grad av anpassning, assimilation. Alltså ska integrationsprocessen fungera, ska vi lyckas hålla ihop det här samhället eller återskapa någon form av liksom samhällsgemenskap i det här landet, då måste de som har kommit hit bli en del av majoritetsbefolkningen. Det är så enkelt. Då får man anpassa sig helt enkelt. Det är ingen som ringer, jag tänkte bara jag skulle göra ett experiment. Ja, kom igen då. Det här är helt improviserat. Ja, jag ska inte spela mer. Alltså, är det där ett bra sätt att hålla det svenska samhället på? Nej, tvärtom. Det leder bara till ännu mer segregation. Det leder bara till ännu mer splittring. Alltså, kommer man till vårt land, för man får gärna att flytta hit. Vi har inga problem med det. Vi har haft invandring i alla tider. Och förr funkade det ändå ganska bra. Det är klart att det har funnits slitningar, men vi har ändå haft någon slags gemensam grundläggande idé om att ja, men man får komma hit, men då får man anpassa sig och bli en del av det svenska samhället. Och så fungerar det. Det kan ta någon generation, men sen så funkar det ganska bra. Men håller man på så här, då kommer det överhuvudtaget inte att fungera. Det finns inga förutsättningar. Kommer man till Sverige och ställer krav på att få döma i svenska domstolar utifrån sharia-lagstiftning, eller man ställer krav på att man ska få ropa ut att Allah är störst av alla gudar och så vidare mitt i svenska städer, då har man inga som helst förutsättningar och ingen som helst ambition eller vilja att bli en del av det svenska samhället. Och då kommer det att gå fullständigt åt pipan. Och det är det som är... Det är lite det som är liksom det är det som skiljer ut oss i svensk politik och på den politiska arenan idag. Att vi förstår det här.
Kommer man till Sverige, och det får man gärna göra, då får man lära sig språket. Man får lära sig det svenska språket och man ska lära sig det på djupet, på riktigt. Man måste förstå hur det svenska samhället är uppbyggt. Man måste respektera det. Man måste förstå att om man vill kunna tillgodogöra sig eller ta del av hela liksom, det demokratiska samhället, då måste man anpassa sig och lära sig det här. Man måste lära sig om svensk historia och förstå att man nu som ny i Sverige ska vara en del av den. Man måste lära sig och förstå och inte minst respektera normer och värderingar som ligger till grund för hela vårt samhälle, för vår lagstiftning, för sånt som inte står i lagen men som är så oskrivna lagar och regler och så. Allt det där måste man lära sig. Man måste ta seden dit man kommer. Då är man... Då är man välkommen att bo här. Men är man inte intresserad av det? Är man inte intresserad av att anpassa sig? Vill man inte lära sig språket? Vill man döma efter sin egen klankultur i svenska domstolar? Eller vill man ställa krav på det svenska samhället att man ska få leva efter de principer som man hade i sitt eget hemland? Är man inte intresserad av att anpassa sig, då får man, precis som Mattias sa, då får man bo någon annanstans. Då är man inte välkommen i Sverige. Det behöver inte vara svårare än så. Och det är ju, det här är ju, och när jag åker runt nu och träffar människor så är det några få saker som man verkligen alla pratar om. Och det här är så. Alltså människor är oerhört oroliga idag för hur det här ska sluta. Och det är jag också. Men precis som Mattias, jag tror att det går att göra någonting. Jag tror att det går att få till en politik som syftar till att sammanföra befolkningen i Sverige till en nation igen. Jag tror att det är fullt möjligt. Men då måste man rösta på oss. Då måste vi få inflytandet. För de andra kommer aldrig att göra det. Men det här pratar alla om. Och det är klart att invandringspolitiken har ju, inte minst då på grund av mycket som hände 2015-2016, blivit den kanske viktigaste frågan. Men det väljarna noterar idag är att invandringspolitiken är ingen isolerad fråga. Utan det är en fråga som påverkar samhällets alla delar. Det påverkar välfärden. Och det förstår vi. Om man ökar befolkningen med 1 miljon på 10 år. Då är ju inte välfärden dimensionerad för den nya befolkningen. Det är ganska enkelt. Om det kommer 100 000-tals människor från ett annat land. Eller från en annan del av världen till Sverige och ska ha del av välfärden men inte bidra till den. Det är klart att det blir obalanser i systemen. Det är ju ganska självklara saker. Åtminstone i vår värld. Så att det påverkar välfärden. Det påverkar möjligheten att upphålla välfärden på den nivå vi har idag. Och framförallt så påverkar det vår möjlighet att förbättra och utveckla välfärden. Men det påverkar också på andra plan. Det påverkar sammanhållningen i samhället. Och varför måste man ha sammanhållning i ett samhälle? Ja, det måste man ju inte. Alltså det finns ju många länder i världen som inte har den modell för samhället som vi har. Och de fungerar hjälpligt. Men problemet är ju att i Sverige så har vi ju byggt vår modell, vårt samhälle, vår nation i generationer. Genom århundraden. Det går ju inte bara att byta ut det mot ett nytt USA, till exempel. Alltså idag har vi en välfärdsmodell som förvisso är på väg att fasas ut på olika sätt. Men hela vår välfärdsmodell bygger ju i grunden på att man tar, får efter behov och man ger efter förmåga. Ungefär så. Jag tycker det är ett ganska fint sätt att bygga ett samhälle på. Alltså... Jag är helt okej med att staten, sådana som jag, politiker, tar en del av mina pengar och fördelar till andra. Till gemensamma lösningar för välfärden, för infrastruktur och annat. Jag tycker det är ganska bra. Men ska det fungera långsiktigt måste ju den här sammanhållningen finnas. För att finns inte den här sammanhållningen, då kommer vi hela tiden att få olika grupper som inte vill bidra till den andra gruppen. Att det blir motsättningar på det sättet. Och då får vi de här parallella samhällena istället som växer fram. Och det är precis den utvecklingen vi ser idag. Och därför måste vi motverka den utvecklingen. Annars får vi kasta vår modell för samhälle och välfärd på sophögen. Och jag vill inte göra det. För att de Sverigedemokraterna är det parti som
tar upp den här gamla folkhemsfanan och dammar av den och vill återinföra det svenska folkhemmet igen i Sverige. Men de andra vill inte det. Och det påverkar tryggheten, såklart. Vi vet att en stor del av kriminaliteten, och inte minst den grova kriminaliteten, den är direkt importerad. Vet du vad de som läste Expressen här i dagarna? Alltså, som vi har kämpat i 20 år säkert när det handlar om gruppvåldtäkter. Och pekat på att det här är ett fenomen som är i princip till 100% importerat. Nej, det är det inte alls vad de andra sagt. Och sen har man hänvisat till Brottsförebyggande rådet. Och de står aldrig för någonting. Det spelar ingen roll vad de har liksom forskat fram. Sen när man frågar dem så bara nej. Det är Sverigedemokraterna, de har fel. Men nu visade det sig att det är i princip 100%. Vad var det? 42 av 43 eller något sånt. Ja. Och det bara passerar nästan obemärkt förbi. Så mycket skit som vi har fått ta genom åren på grund av det. Känns lite bittert, men ändå skönt någonstans att sanningen kommer fram ändå. Och så där har det sett ut länge, i fall efter fall och i brottskategori efter brottskategori. Men det där är någonting som jag tror att folk i allmänhet har känt till ganska länge. Men det här etablissemanget har liksom lagt locket på och pratar vi inte om. Och det är ju ännu ett positivt tecken ändå. Nu kan man prata om det på ett annat sätt idag. Det är få, tror jag, som förnekar, till och med Expressen går ut och pratar om det här. Då har vi liksom vunnit på något sätt. Men det är inte bara det att en stor del av brottsligheten är kopplad till människor som har kommit hit från andra länder. Utan det handlar ju också om att vi idag ser en ny typ av brottslighet i Sverige. Vi har gängkriminalitet, organiserad brottslighet på ett sätt som vi inte har haft här tidigare. Där vi har liksom, i de här parallella samhällsstrukturerna som vi ser, de så kallat utsatta områdena, domineras i princip helt och hållet av det man ska kalla för maffia. I princip, alltså klaner, organiserad brottslighet, kriminella strukturer. Och det är klart att det skapar otrygghet. Och vi ser en otrygghet som växer. Vi ser hur Brottsförebyggande rådet, nu vågar jag säga det, för att står för det sen. Men deras senaste trygghetsundersökning visar att den upplevda otryggheten ökar. Människors rädsla för att utsättas för brott ökar. 23% av kvinnorna är rädda för att utsättas för brott. Alltså det är var fjärde kvinna som inte vågar gå ut när det är mörkt. Vi hade förra året nästan en skjutning om dagen i Sverige. Alltså, det är klart att det påverkar tryggheten generellt i samhället. Sen kan de andra partierna och resten av det här etablissemanget säga i princip vad de vill. Men att när de påstår att Sverige aldrig har varit tryggare, ja, då tycker jag att vi har rätt att skratta åt dem. Därför att så är det inte. Och det är klart att jag träffar till exempel när jag åkte runt i de här utsatta områdena. Då träffade jag en massa människor som har varit utsatta för en väldigt massa saker. Träffade en man från irakiska Kurdistan. Han bodde i Husby. Vet att det brann en massa för några år sedan, brände bilar och slogs med polis och allt det de på med. Han hade blivit misshandlad vid ett par tillfällen när han skulle ta sig från tunnelbanan och hem. Han drog sig för det, men det var en stor stöddig karl. Han kände liksom att de får slå mig om de vill det och inget jag kan försvara mig. Men han var ju väldigt orolig för sina grannar. Han hade haft inbrott i sin lägenhet vid två tillfällen ganska nyligen. Hyresvärden tyckte inte det var någon mening att byta ut dörren för det blev ändå inbrott igen. Så. Jag sa det om han har faktiskt fått en ny dörr nu. Hela hans hus har fått nya dörrar för att jag tog upp det här i något sammanhang och det var i tv, jag minns inte. Sen ringde han och sa, nu har du fått ny dörr. Det är rätt kul. Jag träffade en dam, det är flera som säger ungefär samma sak, men det är specifikt en dam som berättade att hon vågar inte gå till apoteket och hämta ut sina mediciner. För det står gäng och säljer knark utanför det, på torget. Det är klart att hon förstår nog, tror jag, att de här knarkgängen kommer nog inte hoppa på henne. Men det spelar ingen roll, för det är en otrygg miljö.
Det är en otrygg miljö. De vet att de inte är ute efter mig. Men vad som helst kan hända i den miljön. Jag vill inte gå dit. Och då spelar det ju ingen roll om det är så att den faktiska kriminaliteten inte har ökat i paritet med den upplevda otryggheten. Nu har den förvisso också ökat, beroende på hur man räknar och så. Men det spelar ingen roll. Har vi en befolkning som går runt och är otrygga, som är begränsad i sin vardag på grund av otrygghet, då måste vi ta det på allvar. Och då måste vi se till från politiskt håll att skapa trygghet. Det är det vi måste göra. När det handlar om den här typen av brottslighet som finns i den här väldigt utsatta delen av Sverige, alltså, och sådana här områden växer ju. Alltså vi hade 60 ett tag, nu är det väl över 70 särskilt utsatta områden, tror jag. Alltså, är vi på allvar kunna göra någonting där, då är det finns egentligen bara ett sätt. Det är att rent fysiskt gå in där och ta tillbaka de här områdena, bryta upp de här kriminella strukturerna, låsa in dem som ligger bakom det. Det är det enda vi kan göra. Och så lyssnar man på de andra partierna. Och deras lösningar är fortfarande sociala insatser. Jag skrattar inte åt det. För att det är klart att vi behöver sociala insatser. Det är självklart. Men ska de göra någon som helst nytta, då måste man ju göra det andra först. Vi måste ju bryta upp det här först. Alltså man har öst pengar över de här områdena. Fritidsgårdar och integrationsprojekt och integrationsprojekt och integrationsprojekt. Och ja, ingenting hjälper. Därför att det finns inte utrymme för det där idag. Där lever man i ett parallellt samhälle. Polisen är fiender. Brandkåren är fiender. Ambulanspersonal är fiender. Det svenska samhället är fienden. Och det är klart att i den situationen så spelar det ingen roll hur många fritidsgårdar vi bygger. De kommer inte att användas och de kommer inte att lösa någonting på det här planet. Jag vet när vi för ett antal år sedan lade ett förslag i riksdagen, ganska omfattande förslag om hur man ska bekämpa organiserad brottslighet. Det var då inspirerat av hur man bekämpade maffian i New York på 80-talet. Och det är ju ganska långtgående åtgärder. Man ger polisen utökade befogenheter vid den här typen av brottslighet, att använda hemliga tvångsmedel, förverkande. Vi vill att det ska vara förbjudet att ta samarbete med kriminella. Som man var beredd att göra mot den här nya typen av brottslighet. Då finns det jättemycket mothugg från de kommunerna med sina sociala insatser och sina fritidsgårdar. Det var faktiskt miljöpartiet. De gick ut i Expressen och sa att fler komvuxplatser ville ha för att kämpa maffian. Och jag har inget emot kompplatsen. Vi föreslår massor med pengar till komvux. Men det är hållat. Jag sa det igår också. Men alltså, tänk sig Gustav Fridolin. Han ger sig ut i, vad har vi här i krokarna? Araby, heter det? Nydala heter det så? Tänk dig Gustav Fridolin. Han rider in där på sin vita springare. Och så fångar han upp någon sån här gängkille. Som säljer knapp och kör och får åka fina bilar och vad de nu gör för någonting. Så bara, du, ska du ta en komvuxplats istället? Alltså, allvarligt talat. Nej, nu raljerar jag en massa, men ärligt talat, den här regeringen, inte minst, de gör det möjligt att raljera precis allting. Det är ganska fantastiskt. Alltså, vi hade ju den senaste partiledardebatten i riksdagen. Då föreslog jag att polisen får använda sig av militära resurser för att komma åt den organiserade brottsligheten. Jag förklarade krig mot den organiserade brottsligheten. Och det blev ju, jag vet inte om ni noterade det, men Stefan Löfven fick efter en fråga om han kunde tänka sig militärer i förorten. Ja, jag utesluter det, sa han. Och vad säger Karin? Oj då. Problemet, eller ett av problemen då var att han hade då inte pratat med sin justitieminister Morgan Johansson som skulle vara med Aktuellt på kvällen. Så Morgan Johansson han sa ju tvärtom då att nej, det, så där ska vi inte göra i Sverige. Och då hörde ju Stefan Löfven det, så då ändrade han sig.
Problemet var bara att han hade fortfarande inte pratat med Morgan Johansson. Så när Morgan Johansson såg vad Stefan Löfven hade sagt så ändrade sig Morgan Johansson också. Så det blev lite förvirrat kan man säga. Och det är klart att det blev ju rätt mycket rubriker när jag sa det här med militären och så. Man får ju liksom bilder i huvudet av att jag rider in, höll jag på att säga, men jag åker in i Araby eller Nydala på en stridsvagn och nu ska vi ta tillbaka det här liksom. Men det var ju inte riktigt det jag sa. Det var inte alls det jag sa egentligen, utan det jag sa var att vi bara tittar på Danmark. För i Danmark så har man infört någonting nu som liknar vår gamla beredskapspolis. Alltså att man utbildar människor med militär bakgrund företrädesvis och ger dem en kortare polisiär utbildning. Och sen kan de under polisiärt befäl utföra vissa typer av polisiära insatser. Så att riktiga poliser kan göra ett riktigt polisarbete. Till exempel skapa trygghet i förorten om man nu kan vara för någonting. Det var det jag sa. Och det är inte särskilt kontroversiellt. Är det någon här som är sån här beredskapspolis? Nej, att han säger. Jag föll hela, nu går jag hem. Nej, men jag har träffat några stycken faktiskt under den här turnén som sa, vad bra att du tog upp det där. För att man avskaffade nämligen beredskapspolisen 2012, tror jag, i Sverige. Och de vill ju inget annat än att hjälpa till. Och det är 3000 man ungefär, tror jag. Fantastiskt, de finns där. Låt dem sköta bevakningsuppdrag och gränskontroll eller vad det nu kan vara för någonting. Så kan riktiga poliserna, de kan göra det som de ska göra och vill göra, tycker jag. Det är en sak man kan göra. En annan sak, det är ju det här eviga att vi har, sen vi kom in i riksdagen, föreslagit fler poliser. Och de andra har sagt att nej, det hjälper inte. Alltså det är inte poliser som behövs. Det finns ingen statistik som visar att det minskar brottsligheten. Vad händer nu? Nu tävlar alla om att vi ska ha fler poliser. Alltså, Moderaterna, de hade ju ändå någon form av liksom, ja, idé under sin regeringsperiod om att vi behöver fler poliser. De införde, säger man så. Ja, det blev några fler poliser i alla fall under deras regeringsinnehav och så. Sen finns det en massa problem med det som vi kan diskutera vid ett annat tillfälle. Men ingen annan har så tydligt gått ut och sagt att vi behöver liksom öka polistätheten i Sverige. Och plötsligt så bara ska Socialdemokraterna, de ska ha 5000 nya poliser till 2022. Och sen skulle Moderaterna ha 6000 nya poliser till 2023. Och sen så ska minsann Centerpartiet ska ha 7000 poliser till 2024. Och sen kom Kristdemokraterna, för de är mest desperata. De ska ha 10 000 fler poliser till 2028 eller någonting sånt. Alltså, jag har ingen koll på de här siffrorna stämmer, men ni fattar, jag är ute efter poängen här. Nu tävlar man om att på olika sätt möta oss på vår egen planhalva. Och det är ju jättebra, men det tar ju tid. Det tar ju tid att utbilda fler poliser. Det är klart att vi ska göra det, och det är klart att vi ska ha fler civilanställda inom polisen som kan sköta pappersarbete. Det är en massa sådana saker som man måste göra. Men ska vi bekämpa den organiserade brottsligheten, ja, då måste vi agera nu. Därför att de håller på att vinna. Och det finns ju någon slags gräns för när de blir mer eller mindre oslagbara. Vi måste agera nu. Och vill man det, då ska man rösta på Sverigedemokraterna, för vi är de enda som har förstått det. Ja, så nu har jag berört tre av våra fokusområden i valet. Det är invandringspolitiken, det är integrationspolitiken och det är trygghetsfrågorna, kriminalpolitiken, rättspolitiken. Sen finns det en fråga till som är kopplad till välfärden som diskuteras oerhört mycket nu, var man än kommer. I synnerhet i Norrlands inland, jag var ju Norrbotten och pratade och där var det enda de pratade om, det var hälso- och sjukvården. Det var det enda som var viktigt för dem just nu. Därför att där har de längst vårdköer i hela Sverige. Och eftersom Sverige har de längsta vårdköerna i hela Europa så betyder det att de har liksom förmodligen de längsta vårdköerna i hela världen. Eller någonting sånt. Alltså läget är akut. Vi har 30-40 000 människor idag som har väntat på sin operation som de behöver. Mer än vårdkarantins 90 dagar. Och det är en grupp som bara växer och växer och växer. Nu gick Stefan Löfven ut för någon vecka sedan eller två och lovade 14 000 fler vårdanställda till 2022. Det är jättebra. Det är kanon.
Fantastiskt. Var ska han hitta dem? Alltså problemet idag är ju inte att vi har för få utbildningsplatser, i ärlighetens namn. Problemet idag är ju att folk vill inte jobba i vården. Sjuksköterskor försvinner till andra branscher. Jag träffade uppe i Jämtland. Jag träffade en kille som har öppnat en serverarbutik på stan. Han hade anställt 3 sjuksköterskor. För det var mycket bättre att jobba där än att jobba i vården. Så kan vi inte ha det. Vi har tusentals sjuksköterskor idag som jobbar med något annat än att vara sjuksköterskor. Eller så är de i Norge och jobbar. Och varför är det så? Jo, det är för att arbetsvillkoren är så usla i Sverige så att vi har extrema problem med kompetensförsörjningen inom vården. Och det är klart att vi behöver utbilda fler. Vi behöver utbilda fler specialistsjuksköterskor, vi behöver utbilda fler sjuksköterskor, vi behöver utbilda läkare. Självklart. Men det tar ju många år. Förstår ni hur många som hinner dö i vårdköer innan Stefan Löfvens 14 000 nya vårdanställda är på plats? Man måste börja i rätt ände. Vi måste börja med att förbättra arbetsvillkoren. Börja med att locka tillbaka dem som har försvunnit ur vården idag. Det tror jag är nummer 1. Det är klart att vi långsiktigt, som jag sa, vi behöver utbilda fler. Jag tror att vi långsiktigt också behöver föra över en större del av ansvaret för specialistsjukvården till staten. Så vi får en likvärdig vård över hela landet. För det slår alldeles för mycket idag. Men kortsiktigt, det är framförallt 3 åtgärder jag tror på. Det ena det är att vi måste skärpa hälso- och sjukvårdslagen. För den är alldeles för luddig idag. Om man tittar i förarbetena, som det heter, till lagen, så är de väldigt tydliga. Men läser man sen lagen så är det väldigt otydligt. Det betyder att landstingen idag kommer undan med att bryta mot vårdgarantin i princip. Det händer inte så mycket. Det är klart att skärper man lagen så är det en tydlig signal. Och det kanske inte är någon lösning i sig, men det är ändå en väldigt tydlig signal. Man måste kombinera det också med lite politisk vilja. Och det andra problemet är att den andra lösningen på ett viktigt problem är att vi behöver samordna den befintliga kapaciteten bättre. Vi har vårdkapacitet i Sverige idag, men det finns ingen riktig koordinering, ingen samordning av den samlat. Utan det sköter man inom landstingen eller regionerna eller inom de så kallade sjukvårdsregionerna. Men den nationella samordningen finns inte. Jag vet Per Ramhorn, som är vår sjukvårdspolitiska talesperson, han drog ett exempel för mig i höstas någon gång. Och det gällde det bukspottkörtelcancer och operation. En sån operation behöver man ju liksom helst haft igår, såklart. Annars riskerar man att dö, helt enkelt. I mitt hemlandsting, Blekinge, så var väntetiden vid den här tiden då 13 veckor på att få den operationen. 13 veckor. Det är väldigt stor risk att sjukdomen förvärras så pass att man inte kan göra någonting i princip åt den på 13 veckor. Men svensk som man är, går man hem och sätter sig i soffan och ja, förmodligen är man ganska sorgsen och man gråter kanske och man sådär. Men man väntar ändå på att doktorn ska ringa efter 13 veckor. Så. Samtidigt så var väntetiden i grannlandstinget bara 3 veckor. Men det var ingen som hade talat om det för honom då. Och så ska det inte vara. Och vi har idag Sveriges kommuner och landsting som är ansvariga för den här samordningen av vården. Men det funkar inte. Vi har tittat ganska mycket på Danmark och med inspiration från Danmark så vill vi ha ett nationellt vårdkansli som sköter det här. Som ser till att samordna vården över hela landet. Därför att istället för att sitta hemma i Blekinge och vänta 13 veckor, kanske behöver vänta 2 veckor i Norrbotten. Nu är just det ett dåligt exempel, men ni förstår. Då åker man väl till Norrbotten och gör sin operation. Det är ganska självklart. Och det är ingen särskilt dyr åtgärd. Det är lite pengar för IT-system och administration, men det är inga gigantiska reformer. Det handlar om det inga gigantiska satsningar. Men det kommer att få effekt. Det är det andra. Och det tredje är då vid sidan av det här med att vi ska utnyttja kapaciteten vi har i landet optimalt, så ska vi också bättre använda den personal som redan finns i vården och omsorgen. Jag har inte jättefärska siffror. Men om man tittar något år tillbaka åtminstone så har vi alltså massor med människor inom vård och omsorg idag som arbetar deltid ofrivilligt. Så att man vill arbeta heltid men man får inte arbeta heltid därför att ja, det passar liksom inte hur vården är organiserad och så. Om alla de som idag arbetar ofrivillig deltid
skulle få chansen att jobba heltid istället, så pratar vi om 20-25 000 årsarbetskrafter. Då pratar vi hela den offentliga sektorn, men det är ju väldigt hög grad vård och omsorg. 20-25 000 årsarbetskrafter, alltså det är då potentiellt sett 40-50 000 fler händer i vården. De finns redan där, de är redan där. Men vi använder inte det. Där borde det ju gå att ganska snabbt ändå ställa om. Och många kommuner jobbar med det här, jag vill ha det sagt ändå, att man har förstått det här i kommuner och landsting i väldigt hög grad. Men det kostar pengar initialt. Långsiktigt så sägs det att det här är förmodligen kostnadsneutralt. Men det kostar pengar initialt, för man behöver administrera det här, man behöver organisera det här på något sätt. Socialdemokraterna har lovat rätt till heltid. Det här blir femte valet, tror jag, i rad. De har fortfarande inte anslagit en enda krona i statsbudgeten för att det ska bli möjligt. Men det gör vi. Och det har vi gjort i princip varenda budget de senaste åren. Därför att vi måste börja där. Vi måste börja med det vi har, bygga ut, använda så bra som möjligt, effektivisera. Sen kan de långsiktiga åtgärderna också fungera parallellt naturligtvis. Men vi måste lösa det här nu. Annars kommer ännu fler att dö i väntan på den vård de behöver. Och det är helt oacceptabelt. Det är helt oacceptabelt i ett land som Sverige. Nu är klockan över 8. Attans. Det var Mattias fel, han pratade för länge idag. Nej, men vi ska se det här då. Invandringspolitiken och integrationspolitiken. Jag har det sagt också, för det är många som är skeptiska till integrationsbegreppet som sådant. Särskilt akademiker som ska överanalysera allt in i minsta detalj och så. När vi pratar om integration, jag har redan förklarat att det handlar om att människor ska anpassa sig för oss. Det är vår integrationspolitik. Men vi pratar inte så mycket om integration. Vi har inget integrationspolitiskt program som vi går till val på. Utan vi tittar istället på vad syftar integrationspolitiken till. Och den syftar till att hålla ihop samhället. Den syftar till sammanhållning. Så vi kallar det för sammanhållningspolitik istället. Ta det med ut i valrörelsen, för att vi måste prata om det vi faktiskt menar. Invandringspolitik, sammanhållningspolitik, trygghet och hälso- och sjukvård. Det är de fyra områden som vi kommer att fokusera väldigt mycket på de närmsta månaderna. Det är klart att tittar man i vår valplattform så är den väldigt bred. Det här med att vi skulle vara ett enfrågeparti som bara bryr oss om en sak och så, det vet vi, det är bara strunt. Och jag tror att väljarna har börjat förstå det också nu. Alltså vi har suttit i riksdagen i snart 8 år. Vi har utvecklat politik på alla områden. Och fördjupat politiken, breddat politiken. Och det ser man när man tittar i vår valplattform. Det är första gången kan jag säga som vi har fått välja bort hundratals förslag. För att annars skulle valplattformen bli alldeles för omfattande. Men det är ju bra. Vi har massor med politik vi kan driva utöver det som finns i valplattformen. Men det är ju... Jag kan ju stå i tv liksom och säga bra saker. Kanske få någon effekt. Positiv förhoppningsvis då. Men det är inte jag eller Mattias eller någon annan centralt i partiet som kommer att göra valkampanjen för oss. Utan det är ni. Ni och de 30 000 medlemmarna som vi har runt om i hela landet. Och det är lite syftet med att vi har det här mötet idag. Och att vi har haft såna här möten i alla distrikt de senaste veckorna. Det är för att sparka igång valkampanjen. Så då undrar jag, är ni lite sugna på valkampanj? Ja, det var det mesigaste jag har hört. Är ni sugna på valkampanj? Ja! Bra! Då så, då kör vi. Tack så hemskt mycket.